Ja, jeg holder koldt høger. Shit. Slip! Okej. Jag behöver hjälp vänster här nu. Ja. Ja, oh, nice. Hela vårt lag backade, precis. Tog en. Tog två. Hit! Fuck. Är det borderline eller? Ja, där är det lite sådär gränsfall. Jag skulle väl säga att det funkar. Men... det är lite taskigt. Ja, det håller jag med. Jag tror de har det rätt tajt ändå. Ja, jag tror... de går för den här gången. Ja. Fan. Ja, det var ett bra läge. Sätt han i vaden liksom. Ja. Jag gillar den här bara. Thank you. Ja, jag pushar fram till honom och lägger mig. Japp, det var hopp. Mitt klockan 9. In bland husen, typ 10-15 meter in. Sen han skjuter. Släpp. Ha en jävel, kullen där. Två stycken. Fuck mag. Var det bra fan där inne eller? Det är två vita träden där nere. Kommer. Jag ser. Han gick. Pusha. Han sprang. Okej. Pusha. Never mind. Har vi understöd? Om vi har spring också. Helvete. Japp.